Hej på er läsare, hoppas ni lyckades stiga upp i morse. Kanske inte lika tidigt som jag eftersom jag började 8, men ja, jag lyckades i alla fall. Och då borde ni också göra det för att jag är helt hopplös på att stiga upp så här tid på morgonen. Men det gjorde jag, så jag hoppas ni också gjorde det. Ja, jag är hemma just nu, ska jag käka lite lunch hade jag tänkt. Skulle bara se till att ni får veta att jag lever och sådär. Ja, det var början på veckan det. Så nu är det bara, vad blir det, 4 dagar kvar tills fredag. Vi kan överleva detta. Men det var så jättebra så länge så här, så vi ses senare. Puss, puss!